Hej och välkomna till geovloggen. Idag är vi på väg till ett övergivet campingområde med allt vad det innebär. Det kommer vara golfbanor och campingstugor. Det verkar vara någon vikingtema på det hela också. Så vi får se om vi hittar någon viking där som står och hejar på oss. Så häng med till campingområdet. Små stugor med allt man kan tänka sig. Ett kök, ett kylskåp, toalett. Vi går ut får vi se. Stänger om oss. Sen har vi flera stugor här i området. Vi har 1, 2, 3, 4, 5 och sen är det 2 lite längre bort där. Ja, där bortom ser jag en också. Vi går här och tittar lite får vi se. Utforskar området. Här har framsidan till stugan. Den var dock låst. Så att den enda ingången var inom altan. Vad var det? Det är som en ekorre eller någonting som hoppade från bot där uppe. Bäst vi går härifrån så vi inte stör dem. Nej. Där var det låst. Vi går bort till den där stugan och kollar. Alla stugor ser nog identiskt likadana ut inuti. Med ett litet kök, en toalett och ett litet sovrum och en vardagsrumsdel. En krona för 2 minuter dusch. Där är ni. 2 minuter dusch. Ja, 1 krona, 2 minuter dusch.
Har vi bastu nu? Allmänna bastutider. Fredagar 17-19, lördagar 16-18. Privat bastu förbokas för kostnad 100 kronor för 2 timmar. Det var bild. 1, 2, 3. Är det varmt och skönt i bastun? Ja, mycket fint. Ta och checka in det här vackra sommarhuset. Falurött med vita knutar. Hallå? Vackert skåp. Målar det här vitt så blir det som nytt. Håller du på inreder? Med en grön fin rullgardin. Jag hittar bara Är det vacker? brickan, men Är det- du aktar dig för det är världens största geting på andra sidan. Är det vacker utsikt då? Över bastun. Ja, vi ska kika vidare på området. Det finns mer att se. Stor viking där nere, men den får ni inte missa. Den kommer snart. Det står vikingen och vaktar inloppet från Mälaren som kommer där borta. Man kan ta en båt härifrån och åka till en ö som heter Birka. Där finns det en vikingastad uppställd. Jag tror det är en trevlig turistattraktion som jag själv skulle vilja åka till någon dag. Så har ni ingenting att göra så kan ni bara ta båten härifrån till Birka. Det är som sagt ett övergivet campingområde som lades ner 2012. Så det är ju typ 10 år sedan, lite mer. Finns campingstugor, så har vi en badplats där borta. Det är ett populärt ställe under sommaren att åka och bada på fortfarande trots att campingen är nedlagd. Sen har vi en liten herrgård kvar där uppe som var reception och så där uppe, men den är fortfarande privatägd så där ska vi inte gå och titta. Jag tackar så mycket som ni tittar på den här videon och från det här campingområdet. Hoppas ni gillar sådana här övergivna platser precis som jag. Så gilla, kommentera och snälla prenumerera på min kanal. Det får mig att göra mer videos. Ha det gott så länge. Hej då!